Chegou at 64 ou chegou at 63? Eller, mener det jo. Et land fødes et år 350 000 barn. Fødelsetallet i landet var da 12,5 promille. Beregna antallet invånare i landet, så har vi. Og vi kan gjøre det i olika sätt, så jag ska berätta först. Så om vi följer den här triangeln som jag har, så har vi andelen. Och vi har, vad blir det? 12,5 promille. Och det är 12,5 tusendelar. Eller 0,012125 i decimalform. Och hela, det vet inte vi va? Nej, delen vet vi. Då har vi 350 000 barn stycken. Okej, så hela, om ni tittar på min triangel här nu, hela är vi skulle dividera delen och andelen. Så har vi 350 000. Dividerar med andelen i decimalform 0,0125. Så har vi 350 000. 350 000. Dividerar med 0,0125. Är det sant? 1, 2, 1, 2, ja, precis. Då har vi, oj, hur många är det? Hur många nollor fick jag? 6 nollor, så det blir 28 000. 6 nollor var det. Så 28 000 invånare då. Vill ni en annat sätt att göra, så berättar jag här. Ett annat sätt att göra är att ni har tolv. 5 promille motsvarar 350 000. Är det 350 000? Jo, inte 35 000. Det vill säga 1% är 1 promille. Blir det, om vi dividerar båda med 12,5, så 350 000. Dividerar med 12,5. Så får jag 228 000. Om jag vill ha 1000 promille. Vill säga 280 000. Multiplicerar med 1000. Är det säkert? Nej, 28 000, inte 280 000. Fel igen. Den här många, för många nollor är svårt att se. 28 000 är det. Multiplicerar med 1000. Så får vi samma sak som vi har fått här. En annan metod är att vi har 12,5 promille. Motsvarar 350 000. Det var lite konstigt att skriva så. Och sen 100 promille. Vet vi inte. Den vet vi inte. Så kan man skriva på det här sättet. X dividerat med 350 000. Är lika med 100. 1000 dividerat med 12,5. Så man multiplicerar båda led med 350 000. 3. 150 000. Så får vi. Den här är 1. Så har jag bara x här nu. Så har jag 35 med hur många nollor nu då? 2, 4, 7 nollor. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 4, 7 nollor. Det är där med 12,5. Så jag har 150 miljoner. 3, 4, 5, 6, 7. Dividerar med 12,5. Så får jag också 28 miljoner. Exakt samma som jag har fått här.
Sad trebamo te udar, jer samo svar.